Vad kostar att hyra ett rum här? Det är en jättebra fråga. Jag har inte en blekaste. Men har vi kommit ner här? Savoy! Hilton! Alltså vi måste komma in där, Ritz! Och så är det rökning förbi. Känns det liksom välkomnande? Alltså, tänk att vara här. Man har gjort ett specialuppdrag åt Sveriges Radio. Det har blivit sent. Sen ska man då få sova på Sheraton. Man är lite förväntad för att komma ner här alldeles mörkt. Det är massa rör, fläktar ska man in här. Alltså vi måste nog gå till vakten för att komma in där se. Också. Har vi park? Har du det? Ritz vill vi veta. Ritz vill vi ha. Då gör vi så här. Då kollar vi så att ingen där är till att börja med. Tänk om vi är någon där nere, det blir jättejobbigt. Är det här du är nu, Thomas? Ja. Vad gör du här då? Nej, men du vet det här rummet, Louise. Här har jag tillbringat många nätter i min ungdom. Men varför det? Man var ute på någon reportage, till exempel gjorde en intervju med Lill Lindfors för hennes premiär på Hamburg och Börs. Och sen satt man och klippte till sent på natten. Och sen gick man då ner hit. Jag bodde ute i Vaxholm på den tiden. Och det gick ju inte att åka hem. Utan då bokade man ett rum här nere, ett övernattningsrum. Och det är ju lite spooky för det här är ju liksom två plan ner i källaren utan fönster. Oh, och sen var man ju tvungen att kissa i handfatet eftersom det... Eller finns det en toalett där? Visst finns det en toalett? Ja, ja, det är kissa i handfatet, det är inte trovärdigt. Men det jobbiga var att det finns ju ingen dusch, eller hur? Finns det dusch nu? Nej, det finns ingen dusch. Utan man fick gå ut i något gemensamt duschrum. Och sen var det alltid, det hände en del incidenter här. Vadå? Det var att var gång Aktuellt hade personalfest, och de hade det flera gånger om året, eller de andra redaktionerna. Då hade de bokat alla rummen. Så då var det svårt, då fick man liksom argumentera, ja men jag ska ju jobba imorgon och jag bor i Vaxholm och det går inte att åka taxi och sådär. Så kunde man på nåder få, men då var det ett sånt jäkla liv, det var som en Finlandsbåt, man kunde inte sova. Oj då. Jag vill inte ens tänka på vad som hände. Nej, men jag kan bara säga att jag kunde på. Inte sova. Nej, och det var liksom och själv, var det, det ena och det andra. Du låg från som ett lamm här. Ja, och var chockad. För jag hade ångest där, för det skulle man ju upp på morgonen och sända och prata i radio. Mm. Men, när du, Thomas... men då, sen blev det mycket strängare regler att man för varje övernattning så måste man ha ett intyg från chefen. Och det blev en hel liksom, byråkrati kring det där. Men då blev det lite bättre ordning. Mm. Men när du ligger här, saknar du denna tid i ditt liv? Nej, alltså det var jobbigt. Det är någonting med de här rummen som det är som en fängelsecell. Och jag kan säga att jag skulle inte kunna sova här. Det är också fläktljudet. Ja. Hör du fläktljudet? Ja, ja. Psykiskt. Nej, men det här... Samtidigt var det ju en rolig tid. Men man jobbade ju och det blev ju inte... Men just det här rummet var inget kul. Nej. Men det verkar vara ett nytt överkast åtminstone. Ja, de har ju fräschat upp det här. Ja. Det är nymålat. Och det finns ju nya plastblommor också. För vanliga blommor riktiga blommor kan ju inte leva här. Den är ganska gammal den här stolen, ja. Tror jag. Och tvn. Det är till och med en platt-tv. Det fanns och så finns det nya lakan. Det fanns inte ens någonting. Man fick bädda själv. Men då har vi sett det här, och här är en helfigursspegel om man vill se så att man ser pigg ut när man ska arbeta. Men jag undrar, mitt minne är att det låg något gemensamt dusch. Alltså det här är ju inte trevligt. Då måste man vara väldigt trött tror jag, om man ska kunna somna här. Jag skulle bli nervös av att det inte finns fönster. Jag vill inte bo här. Okej, hej då! Men det är väl som det kostar på Ritz och Park. Det är väl 1200 kronor natta kan jag tänka mig. Men jag kommer kanske att se någon duschrummen. Där kunde man ju träffa på kollegor på morgonen.